Royal Tunnel. Stop. That's the editor. Royal Tunnel. Stop. Stop. Kingpins. Get back now! Cute jäkel. Där! Åker jag igenom. Kingpins. Kingpin brukar man ju kalla sådana här. Boss. Fanns här igen! Strike! Ninja strike. Kom strike din jäkel. Kolla nu! Pow! Det är böseri! Bösera. Stopp. Vad händer egentligen? Vad ser vi här? Knuffa! Tusa! Från handskats. Good game. Great game. Vad är hon då? Kolla nu! Strike! Kommer tjejens klot. Sakta men säkert. Och pang där åker jag. Fick vi inte se. Det fick vi inte se. Jag ser dem! Jag ser de gömda markerna. Det där är väldigt gott. Styrvarna. Ja! Krossa kängorna. Krossa kängorna. Kärnorna är trajars. Där! Jag ser dem. Jag ser dem.
Slaughter men. Plop that at my spot. Smack that little. Stop. Balls in there. Smokan kommer. Smockan kommer. Nej! Vad var det där? Smock. Spare. Kan man spela en sån här? Måste man vara flera spelare? Va? Får man kasta där? Får man kasta där? Kasta. Stopp. Jag kan lägga en på en. En och en. Det är två. Stopp. Där. Kasta ut. Bang! Jag vill ha strike. Jag spelade på riktig bowling en gång. Så kom det in en sån här bowlingproff som fick strike i den. En storspelare som fick strike i den. Tyckte jag hela tiden. Strike. Riktig bowling. Raka in i byxan. Prutten. Där! Sitter den! Sitter! Citroën. Klar.
Tredje kast. Ja! Den bara står där och hänger lite. Ner med mig. Får jag tredje kast här. Ska jag få strike? Svårt att spela. Nej! Jag har fått strikes förut på det här. Jag kommer ihåg när jag spelade riktig bowling. Och maskinen krånglade till sig. Käglorna bara föll ner och ja, maskinen hade tappat alla käglor. Så fastnade så att den gick ner. Den fastnade nere och folk fortsatte kasta då ändå. Och en gång, någon gång kom det inga käglor alls. Okej. Och vad var det med det då? Där ja. Och någon gång så. Hej! Det var kaos. Maskinerna krånglade. Bowling, klot. Ibland fastnar kloten där nere. Man kastar fler klot. Man blir klotstopp på det. Klotstopp. Så kommer massor med klot upp. Det var tidigare. Nu finns det en bowling. Hallen kvar. Få se då. Där kommer det. Pow! Bisa.